och varmt välkomna ska ni vara till Björken praktiserar. Programserien där jag ska träffa några av Sveriges mest intressanta kändisar och jobba som dem under en hel dag. Och först ut är ingen mindre än fröken Snusk. Och vet ni vad? Hon har lovat mig att ta av sig masken. Vad spännande det blev! Tänk om jag har mött fröken Snusk redan nu. Hon kanske var så här, var lite tidig. Det är det som är så jävla sjukt med henne. Jo. Här är det. Kolla där. Fröken Snusk! Hallå! Jag är lite förvånad att hon inte har dykt. Åh, oh, jävlar! För att få godkänt på praktiken så måste jag klara av 4 uppgifter. Jag måste skaffa rätt look, jag måste spela in en hitlåt, jag måste träffa fans och självklart så måste jag ju gigga. Du får leverera nu. Men först tycker jag att vi ska börja med att sätta på oss arbetskläder. Ska han filma här nu när jag tar av mig och inte har några kläder på mig? Alltså så här, det finns på Google så att det är bara att göra. Just det. Ja. Faktiskt. Åh, oh, jävlar. Vadå? Tycker du inte om män i träningsbyxor? Ja, det där. Nästa steg, skriva en låt. Nu jävlar, nu ska vi in i studion och jobba. Kom nu för fan. Ja, nu kör vi. Är du taggad? Ja, jag är supertaggad. Och lite jävla nervös. Ja, nej, men jag förstår det. Ni har ju släppt, vad fan sa du, 100 låtar? Ja, men 90 kanske. Och hur många är du med och skriver på då? Ja, det är ju faktiskt ingen om jag ska vara helt ärlig. Nej, men bra. Nej, men då har man ju hamnat med rätt person. Ja. Och eftersom att vi inte skriver så har vi så glad någon som hjälper oss. Ja. Som sitter här. Så att ni inte undrar vem det är. En stor applåd! Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Kan du den här nu? Nej, jag kan ju inte texten. Det är därför jag ska skriva en ny som jag kan. När du... Suger kul. Nej, nej, okej, inte så. Men alltså, det hade typ funkat. Och efter att ha skrivit klart låten så var den nu redo att sjungas in. Så den där texten är asbra. Ja, den är ju exakt. Du, är du singel förresten? Frågar åt en vän eller? Nej, jag frågar om du kanske är sugen på en kille i rosa mask. Ska vara inte han nybliven gift eller vad det heter? Jo, men det är ju killen bakom masken! 1, 2, 3, 4. För jag kan inte se någonting emellan. Och medan jag spelade in min del så gav såklart fröken mig lite tips. Du tar steget fram och du tar i från fittan. Brukar vi säga. Mm. Och jag har ju en ganska bra fitta. Skulle bara vara den käpp. Säg mig Björken, bro. Du sitter på din gamla trötta häst. Vill aldrig mer vara din gäst. Okej, har vi den eller ska du göra en till? Jag tycker vi tar någon till där Martin inte sjunger samtidigt. För att det kommer gå in. Jag förlåt. Att du fick för mycket feeling där. Hej! Sköt bra! Ja, jag är fett nöjd alltså. Snyggt! Ja, härligt. Bra! Men du, vet vad jag behöver? Jag behöver fucking frisk luft och mat. Någonting som går igenom masken. Ja, och vad snackar vi? Ja, men så här grillkorv liksom. Ja, det var det jag tänkte på. Ja. Ja, faktiskt. Inte någon annan korv, eller vad menar du med korv? Så på med masken, för du får absolut inte gå ut utan mask. Men ska jag ha kepsen nu för att kanske ingen ska se mig? Så jag går så här liksom, smälter in lite. Ja, fast jag smälter. Så jag tänker att vi ska ut och se om det finns några snuskig här ute. Ja, jag är så jävla redo. Och så jävla snuskig känner jag mig också. Yeah! Alrighty, då kör vi. Så målet nu, det var att lyckas ta en fanbild som fröken Snusk, fast utan hjälp av riktiga fröken.
Och sen ska vi igenom lekplatsen där borta. Vad lämpligt med tant Snusk som ska gå igenom en lekpark. Vicka lite mer på rumpan. Exakt. Det är sjukt. Jag klarar inte av sånt här. Och det dröjde inte länge förrän folk kom fram. Ja, kanske inte till mig då, men ändå. Oh my god, det är bra! Hej! Alltså, fast nu var ju tanken att ni skulle komma fram till mig då. Men där är ju fröken! Det är tant Snusk. Få ingen bild med mig då! Nej! Vilka jävla idioter alltså. Tycker ni jag är cool? Ja. Tack, tack. Vill ni inte ta en bild? Vill ni det? Ja! Okej, okej. Okay. De tar ju bild. Gillar ni fröken Snusk? Ja. Gör ni det? Ja! Vad skulle ni göra om ni fick träffa fröken Snusk då? Skrika! På riktigt? Ja! Skrik då! Let's go! Nu hände någonting. Jag tappade mina fans på något fönster. Nu ska vi gå och äta korv hörni. Tack så mycket! Jag älskar att träffa mina fans. Ja, jag fattar det. Nej men de är så jävla söta, så jag är glada de blev. Nej, de var fucking starstruck alltså. Men vad kände de när de såg dig då tror du? Ah! Jag älskar när folk kommer fram. Det är det bästa jag vet. Att få prata och kramas och... Jag tar en bild med dig. Självklart! Yeah! Va? Vi flyger! Men fröken Snusk, du måste... Nej, inte hon! Nej, för fan! Vet du vem vi är? Nej, den här jag känner inte faktiskt. Säkert ni är stamkunder, men jag vet inte. Och nu får vi mos också. Västerns godaste korv. Är det det? Ja. Då behöver jag... Jag ska hämta bestick. Ja, vad gullig du är. Vilken service alltså. Alltså nu börjar man förstå fördelarna med våra kändis. Det är helt klart någonting jag vill anamma lite mer. Ja, nu har du mos här. Så är det. Och ketchup. Nej. Ja, de här chili cheesen var extremt bra. Stans godaste chili cheese. Ja. Allting är stans godaste. Nästan är jättegod. Allting godaste. Shit, mätt som en jävla plätt alltså. Ja. Nu har vi käkat lurre. Vad tänker du? Nej, men jag tänker att vad vore inte bättre än att vi ringer någon i Idoljuryn och du får sjunga. Nej, men sluta. Vet du hur illa det kommer låta? Nej, men det är ju skitkul. Ja, och få liksom en ärlig bedömning. Och se om du faktiskt liksom kan satsa på det här. Nej, men sluta. Men det är glad vi ska. Katja live från Italien. Ja, okej. Okay. Jag blir jättenervös, Katja. Det är bra. Ja. Okej. Jag kan inte se någonting emellanåt utav alkohol och för trånga hår. Jag bara famlar fram läggs väggarna som fyllorna bland eporna. Yeah! Katja, vad säger vi? Kom andra, det hennes ansiktsuttryck säger ganska mycket. Det värsta jag har hört. Jag sjunger inte din starka sida. Nu har vi det jättedåligt, Katja, från Italien här. Det brusar här. Ja. Det jag hörde var att vi fick guldbiljetter. Var det så? Var det det jag hörde? Nej. Ja, det var det hon sa. Nej. Ja, du dör. Ja, alltså det där gick ju så där liksom. Ja. Men... Det är så sjukt hur man var här uppe i studion. Ja. Och nu är jag låg. Och det är inte på grund av att jag inte har fått mat. Nej, men det var ju via kameran. Så flyger jag förbi med den här också. Men du, jag bara en annan sak som jag tänkt på. Du är ju fröken Snusk, liksom. Liksom? Jag har faktiskt förberett lite snusktest. Okay. Vi ska titta på några bilder. Okej. Okay. Helt enkelt. Välkommen till Snusk eller Fusk. Den enda gameshowen där man får poäng för att tänka snuskigt. Jag trodde ju att det här var en korridor med en glödlampa som hänger ner.
Är det inte det? Nej, men alltså jag fattar ju vad du tänker. Men jag ser en docka med en piercing på muffen. Ja, jag fattar det. Men vad fan har hon ett kontaktuttag i muffen? Ja, det är ja, den här. Vad är det här då? Ja, vad ser vi här då? Nej, men här ser jag ingenting specifikt. Nej. Vi alltså ser det är ju en fitta där nere. Nej, men sluta! Vad är det här? Det här gillar. Oj, nej men gud. Det är ett träd som tar ett annat träd bakifrån. Ja, där. Nej, där ser man ju direkt. Det där är ingen bok. Det är någon som suger av någon. Ja, det där är ju kul. Det är ju det. Ja, det är bollar. Den här förstår jag knappt själv. Nej, jag fattar. Vad är det då? Det är gangbang. Nej! Nej! Ja! Och här har vi ju... Ett rövhål och en tutte. Ja, det är det. Jo, det är ju det. Det är sjukt att det är det. Ja. Jag vann ju. Ja, det gjorde du. Ja. Jag är heller inte förvånad. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej. Jag hade blivit rädd om jag inte vann. Men du var typ inte långt ifrån. Alltså, du är ändå ganska... Ganska snuskig. Ja, ganska snuskig. Det är en av Sveriges största artister. Jag heter Fröken Snusk. Vad gör du för snuskigt då? Nej, men jag sjunger bara snusk. Du sjunger? Ja. Vad sjunger jag så då? Ja. Nu står vi här nere i en tunnelbana. Yes, vart ska vi åka? Nej, jag tänker så här. Eftersom Katja gav dig ett ganska dåligt betyg så kan man inte börja i Globen direkt. Så jag tänker att du ska få börja här på tunnelbanan i Fridhemsplan. Okej. Okay. Och bara sätta igång musik och sjunga lite liksom. Nästa steg, gigga. Är du redo? Nej, alltså jag kommer kissa på mig nu. För jag kan inte se någonting emellanåt utav alkohol och för trånga hål. Jag bara famlar fram längs väggarna som fyllorna bland eporna. För jag har så mycket bling bling. Ögonfranslimmet gjort mig bling. Alltså det här går skitbra. Kolla, det är en massa publik här nu. Hjälp mig, mask är snyggt men det kliar mest. Pannan, kinden ner till hakan. Vilken tabby, jag blir riktigt less. Skulle bara vara en kepp. Se mig, Jörgen borde faktiskt hålla käft. Ditt första gig, hur känns det? Nej, men det kändes för bra. Det kändes, ja, det kändes alla bra. Alla börjar ju någonstans, eller hur? Ja, ja. Nästa steg. Att se fröken helt utan mask. Är det Leif GW Persson som går där ute? Driver du, eller? Det var inte Leif GW. Nej, okay. Men du har ju faktiskt lovat mig en sak. Ja. Ångest. Är det så? Ja. Nej, det kommer bli kul. Du har ju lovat mig att jag ska få se dig utan mask. Mm. Så, hur tänker du? Jag menar, jag drog av med masken här, det kommer du aldrig göra. Istället för att liksom göra det bara här jag liksom, ja. Så tänker jag att jag ska ta fram 5 olika bilder på 5 olika personer. Och en av dem kommer vara jag. Ingen bluff här nu. Ingen fröken snuskbluff. En av dem är dig. Okej. Yes. Ja, jag är så jävla redo. Men sluta! Åh, gud. Nej, men nu måste jag bara tänka. Ja, det där. Jag får se hur det ser ut. Ja, okej. Det skulle kunna vara du. Ja, det skulle kunna vara du. Det skulle också kunna vara du, men jag tror... Ja, vad fan vet man? Det kan absolut vara. Det var sjukt, vad sjukt! Okej. Okej. Okay. Och sen sista. Ettan var du. Du kan lika gärna dra den, Aske, för jag har redan sett dig. Ja, men nu när jag har sagt det. Alltså, kommer du ihåg när vi träffades förra gången? Då sa du så här, jag är en sexa. Mm. Alltså om du skulle rata dig själv. Mm. Nej, du är en fucking 10. Vad Vet du vad jag tycker vi gör nu? Du hade väl ditt bubbel med dig? Ja, exakt. Nu går vi och knäpper din jävla flaska och firar. Ja. I ren jävla raggaranda. På någon parkbänk bara. Den kom!
Jag tänker inte gå i den fällan. Jag tänker inte gå i kommafällan. Nej, okay. Men någonstans på vägen eller vad? Kom den. Ja, ja. Tack. Fröken, det har varit så jävla härligt att hänga med dig. Detsamma. Har jag skött mig? Du har skött dig jävligt bra. Men jag kanske inte ska sluta mitt dayjob så att säga. Nej, men vid sidan av kan du absolut stå och showa i tunnelbanor på Fridans plan. Det räcker för mig, tack. Ja. Hej då! Gå nu! Hej då, fräken! Mm-hmm. Eller sitter du kvar? Mm. Vem tycker du att jag ska praktisera hos nästa gång? Kommentera gärna och glöm inte att prenumerera på kanalen.